För typ 2 år sedan så gjorde jag den här lilla rackaren. Ett litet dropshot-bete. Ni som såg den, ni såg hur jäkla mäckigt det var. Men, ni som har sett videon, ni såg hur jäkla skön gång det var på det där betet. Han vertikalade sig jättefint. Men, när man vevade hem den snabbt, jag ska se om jag kan klippa in ett litet klipp här. Han började paddla. Han paddlar liksom som en kärdjigg. Ser ni? Och vet ni vad jag tänkte då? Då tänkte jag som så här att en sån här, typ en sån här, skulle jag vilja ha fast modell större. Alltså den var så knepig att göra. Det är inte så svårt att tälja gälar och gälbågar och sådär. Men när grejerna blir så här små, den totala längden på denna är trots allt 43 mm. Det finns ju liksom ingen riktig stans att hålla. Så, skit. Så. Borta. Dagens video. Vi ska göra ett coolt bete. Och häromdagen satt jag och ritade. Får vi gömma dem där, för det är 2 andra projekt. Ni kommer förstå sen när vi är klara. Men jag tänker som så här. Kör en liten aureolbit. Det här är ju delen som blev kvar av aureolbetet. Oh, kolla här! Nu har jag börjat gjuta upp inför sportfiskemässan. Oh, alla! Du vill ha sånt bete? Kom till Montesec... Jag är på att glömma själv. 690. Oj, där flög de. På sportfiskemässan. Det finns fler. Da-da! Alltså, de blir så jäkla sköna. Nu gör vi ett nytt bete. Det är någon som jobbar här så... Vill ni se hur det ser ut när jag jobbar förresten? Varje gång jag ska spela in så har jag bordet fullt med grejer. Så den här får vi ta väck. Det är inte rätt, men vi gör så. Nackdelen med att göra en master i aureol, det är att den är så jäkla skör. Minsta lilla... Nu tar jag en annan bit här. Nu tar jag den vi skulle ta från början. Minsta lilla man håller på att såga fel så bara... Går den rakt av. Bara så här. Ninja! Just det. De skulle ni inte se. Han kommer vara ganska rund uppe vid ryggen. Han kommer vara väldigt hög vid magen. Något sånt. Thank you.
Nu har vi kommit så här långt, va? Vet inte riktigt vad jag tycker om den. Men jag tänker att den här lilla paddelchauffräsen ska få en riktig svång. Så vi ska ta och ribba han åt det här hållet. För då kommer han ju få vridet med sig. Hur vi ska göra det vet jag inte. Men vi ska göra det. Det är inte så jäkla noga. Vi ska bara fiska med den. Herregud. Sutt gummi! Vi har problem. A lots of work. Houston, vi har problem. Nu är det dags. Jag tänkte vi ska ta och... Egentligen har jag inte tid med här, men jag... Kolla här nu. Nu ska ni få se. Där. Nu ska ni få se en riktigt god sak. Går vi in i hemliga skåpet. Aha. It's the best. Och lite här där. På alla arbetsplatser så måste man ha lite kafferast. Klockan är trots allt 21:51, så nu är det dags för lite kafferast. Och på min kafferast där gör man silikonformar. Vet jag inte hur ni gör. Vi smackar ihop en liten, liten form av någonting som vi hittar. Där finns det papp. Det är helt vanligt superlim. Loctite 406. Den är jättebra. Jag tycker att vi ska sätta den... Vad ska vi sätta den? Ska vi sätta... Där sätter vi den.
Sen vill man inte trycka för hårt heller när det är ureol, för då kanske det missformas, så det hade ju varit tråkigt. Nu insåg jag att jag skulle filma detta nyss. Men vi lyfter upp hela plankan. På de senaste mastrarna jag har gjort, de har varit verkligen superglansiga. Men det kommer inte den här vara. Och vet du varför den inte kommer vara så glansig? Dels ett, fiskarna skiter i vilket. Två, jag är trött på att slipa. Så här kommer den vara. Det duger. Vi tar lite wellpapp och gör en liten lodda. Ungefär en centimeter tjocka väggar. Fin. Åk ni i badet med dig. Vi häller i så mycket. 80 gram. Och så ska vi ha typ 2% härdare. Så 2 gram. Och så blandar vi. Vet du vad? Silikonet räckte inte, så vi blandar lite till. Man ska inte vara alldeles för snål med silikonet. Men det är bara att jag blandar mer. Nu får den stå där tills imorgon, så tar vi och gjuter lite. Nu är det dåligt ljud och sådär, jag kan inte ta på mig hörlurarna. Eller mikrofonerna. Oh! Kolla! Den lossnade lätt, då. Trusigt, då ska vi se. Oj, hoppsan. Nu ska vi bara ta och gjuta upp några sådana här bad boys. Så jag tänker som så här. Dunken på mediumplastisolen är ju orange. Så vi gör den orange. Supersoften är grön. Så den gör vi grön. Då när jag gjorde första Oreoligen så gjorde jag helt tvärtom. Men bara för att vi ska hålla koll på när vi testar dem. Så smackar jag upp en grön. Han fångade löv igen. Nej, han fick inte alls den ettriga gången. Vi tar och testar den extra soft också. Fel skalle och sådär, men det får liksom duga. Jag glömmer ju allting. Aha, snyggt tjejer! Oh, titta! Vad händer om man riggar den längre fram i nosen då? Ja, det blåser jättemycket. Det blåser typ storm. Är det? Ser ni mig? Jag står här bakom. Jag tänker som så här. Den här lilla rackarrökaren hade så sjukt god gång. Och den gick precis som jag förväntade mig.
Dock inte med mediumplastisolen. Där var han väldigt stel. Men med softplastisolen så fick han den där så jäkla god gång. Och eftersom det blev ett bete som jag kommer fiska ganska mycket med, tror jag, då gjorde jag så här. Jag gjorde 4 stycken resinkopior till en, ja, vi ska göra en multiform så att vi slipper gjuta dem en och en och en. Ni vet, världens smidigaste sätt att förgylla ens egna vardag. Resinkopior. Så snugga blev de. Vi meckade ihop en liten ram av wellpapp. Varför krångla till det? En wellpapp med lite tejp på och bara tejpa fast i brädan. Mjölkpaket, ta vad fasen som helst. Nu är det dags för den här rackaren. Kioskens all beauty silikon. Tänker att vi ska ta och smälla ihop en liten form. Ja. Nej, vi kör på 300. Vi lägger den här borta. Då tar vi den. Blev det lite för mycket där, va? 2 gram härdare så... 2, 4, 6. 7 gram då. Det var inte så jäkla med 350 gram. Nu väntar vi till imorgon och så ska vi ta och plundra den här. Se hur den blir. Vet jag inte om det blir så mycket. Kanske får se när jag gjuter lite sköna färger. Några av de här kommer komma med till mässan. Bara för att de är så jäkla mysiga. Bara några stycken. Men vilken mässa då, Micke? Gud vad spännande det låter. Sportfiskemässan, Monter 690. Ja, my man. Fiskeabstinensen kommer vara där. Ureolen. Vill ni veta vem min kram är? Kram. Vem min kram är? Vem min kran är? Urialkranen. Det är Jim4. Hans Instagram finns nere i beskrivningen. Kommer vi tillbaka imorgon så tar vi en titt på den där godbiten. Och de här också. Godnatt! Alltså jag är så jäkla nöjd med den här lilla gummifisken. Multiformarna. Det är så sjukt smidigt att kunna klämma 10 stycken åt gången. 10 stycken sådana här godbitar. Jag har gjort ett litet antal sådana här godbitar. Nu ligger de lite trassligt i påsen. Mediumplastisolen. Ingen bra gång överhuvudtaget. Softplastisolen. Han gick jättefint. Efter att jag hade testat fiska så fiskade jag en massa med barnen och så vidare. Letade upp en lite lättare jiggskalle och optimerade det lite bättre. Dum som jag var så filmade jag inte det. Men den gick helt jäkla... Håstå i munnen. Toi! This is the end of this video. Ha en fantastisk dag så ses vi nästa gång. Tjingling.